meter kvar till start. Där har bilen släppt fältet i V4-avslutningen. Count Sprite pokalen. Invändigt nummer 1 Max Spirit, på utsidan 2 Phantasm Soa. Där bakom följer 3 Lübeck, i andra spår 6 Monarch Newman, som backas ner i tredje invändigt. Nummer 1 Max Spirit har behållit ledningen. Följs rygg av 3 Lübeck. Nummer 2 Phantasm Soa tas upp i andra spår. Backas ner som 4 på innern. Och framför sig i tredje invändigt 6 Monarch Newman. Allra sist på innerspår nummer 5 Bamboleo, och framåt först i andra spår 4 Ferrari River. 500 meter gick på 14,4. Då har nummer 6 Monarch Newman tagit positionen först i andra spår. Gett andra utvändigt till 4 Ferrari River. Vi har i ledningen med drygt 1400 meter kvar. Nummer 1 Max Spirit. Fortsatt först i andra spår 6 Monarch Newman, andra utvändigt 4 Ferrari River. I rygg på ledaren följer 3 Lübeck. Ut i tredje utvändigt nummer 2 Phantasm Soa, fram sist invändigt nummer 5 Bamboleo. Så ser det ut när vi närmar oss passeringen 1000 meter. Nummer 1 Max Spirit varvar på 17,0. Går strax ut på slutrundan med 6 Monarch Newman, snett utvändigt, rygg på ledaren 3 Lübeck, andra utvändigt 4 Ferrari River, tredje invändigt har 5 Bamboleo. Sist i andra spår 2 Phantasm Soa. Strax ut på den sista bortre långsidan, drygt 800 meter kvar nu med 1 Max Spirit i ledningen, 6 Monarch Newman utvändigt, där bakom på innerspår 3 Lübeck, i andra spår 4 Ferrari River. Passering 1500 meter, kilometertid 15,9. Mindre än 600 meter kvar, strax ska de in i slutsvängen i Count Sprite-pokalen. V4-avslutningen nummer 1, Max Spirit leder. Halva längden för utvändiga 6 Monarch Newman, i rygg på ledaren 3 Lübeck, andra utvändigt 4 Ferrari River, sist invändigt 5 Bamboleo, sist i andra spår 2 Phantasm Soa, som nu provar i tredje spår, samtidigt som ett Max Spirit kommer in för upplopp. Har 6 Monarch Newman på utsidan. Här kommer de i vida spår också vid upploppets början. Allra längst ut 2 Phantasm Soa. Men det är ett Max Spirit som har grepp om loppet. Har dryga längden till de övriga. Kristoffer Eriksson, Thomas Malmqvist, Max Spirit. Resultat lopp 5 V44 Count Sprite pokalen treåringslopp Hingstar Vallaker. Här segrade nummer 1 Max Spirit, Kristoffer Eriksson. 2 blev 6 Monarch Newman, ordningsföljd 1-6. Segrande Max Spirit är uppfödd av Ulla och Håkan Eriksson, ägd av ICKB Uppsala, tränad av Jägersros Thomas Malmqvist och körd av Kristoffer Eriksson. Vi hälsar kretsen kring Max Spirit hjärtligt välkomna till prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Max Spirit vinner Count Sprite-pokalen och vi har 2 stycken ägare. De tar sig för magen, den ena herren, hjärtat. Han ska få ta emot priser från Birgitta Hansson Holm som representerar Lassagården som hade Count Sprite. Hej! Hej! Igen. Igen, ja. Jag har varit här 2 gånger tidigare.
Men det var drygt ett år sedan, va? Ja, i oktober, knappt ett år sedan. Då bombade runt på banrekord och var fantastisk. Ja, det är fortfarande en fantastisk häst. Jag häxar lite grann, men att springa kan han. Hur har resan varit? Ja, mycket upp och ner. När han fungerar och så springer han riktigt fort och riktigt duktig, men det är mycket som har krånglat med alla möjliga saker. Han är nog sin största motståndare själv. Hur tänkte du under det här loppet då? Ja, det kunde inte bli bättre. Att vi vet att han kan öppna, men han har inte fått visa det innan. Det har varit galopp på E3-finalen senast. Men, ja, olika omständigheter var hästar som hade flygande start som kanske påverkar en del. Och han, som sagt, han är osäker. Hur kände du upploppet ner? Ja, han har avslutat fort i träning, otroligt fort. Så att jag visste att han, som sagt, var röra på benen kan han. Hur känns det då? Ja, helt otroligt. Det är galet. Stort grattis. Tusen tack. Och vad heter den här mannen som får alla priser då? Tommy Nyström. Hur mår du, Tommy? Västerås. Från Västerås? Ja, min grabb var ju här första starten i höstas. Men det är du som äger? Ja, halva. Inte grabben alltså? Ja, han och jag ihop. Ja, jag är glad. Väldigt glad. Grattis då. Tack så då. Tack. Så Tommy som äger hästen. Kristoffer, hur många storlopp har du vunnit av Thomas Malmqvist egentligen? Ja, en hel elva. Han är sin största motståndare själv, sa ägaren. Känner man lite samma som kusk? Ja, det är en väldigt bra häst. Det är väldigt mycket kapacitet. Ja, han har galopperat en hel del i år. Ju. I fjol var han väldigt säker som tvång. När han sköter sig så är han väldigt bra. Men sen möter han väldigt bra häst också varje gång nu. Han har tjänat mycket pengar. Så att, det är väl inte riktigt rätt det han säger. Att det är bara han motståndare, att han själv är det. Men han är bra. Vad hade du för känsla idag då? Han galopperade bakom startbilen senast från samma förutsättningar. Ja, då blev han lite väl pigg och galopperade av den anledningen. Nu var han lite lugnare och det fungerade lite bättre. Och normalt sett så är det ju en väldigt travsäker häst. Så att, men ja, allting kan hända, det är trav och trav. Hur utvecklas sig loppet efter det, tycker du? Ja, vi fick ju bestämma allting själv och de hade väldigt stor respekt för honom. Men han vann väldigt enkelt också. Det är sällan man vinner de här loppen med de här pengarna så enkelt som han gjorde. Krafter kvar i mål till och med. Ja, mycket. Vi hade ju till och med mössa och allt det där kvar. Så att, ska bli spännande att kanske prova det någon gång. Grattis till detta. Tack. Thomas Malmqvist tränar Max Spirit som Kristoffer Eriksson körde till seger i Counts Pride-pokalen 2016. Segerflering lopp 5 V44, framförallt Counts Pride-pokalen 2016, treåringslopp för hingstar och vallaker. Här kommer vinnaren Max Spirit, tränad av Thomas Malmqvist, körd av Kristoffer Eriksson.